Ja, för första gången har Ernst Henry Photography fått en familjeplåtning. En person som fyller 50 år och vill ha en porträttsession. Men jag övertalade honom att göra en familjefotografering istället. Och innan jag skickade iväg bilderna för en bokbeställning så tänkte jag bara snabbt visa hur jag har gjort. Det här är omslaget. Det är en bok med 27 uppslag. Familjen heter von Plauen. Och jag börjar med att visa väldigt kort då vilken plats man kommer till. Deras utsikt, detaljer kring huset, barnen plottat utifrån. Lite promenad runt omkring i deras trädgård. Utsikten. Promenad ner till sjön där de hänger på sommaren. Och porträtt förstås. När vi kommer tillbaka så fotograferar jag också interiören, lite detaljer som är signifikativa för dem. Och lite hur de förbereder mat och annat. Lite fler bilder på barnen förstås. Sen avslutade vi hela med att jag satte ljus i ett rum och fotograferade dem. Fotografera familjen. Och avsluta med en bild där deras son tappar lusten att vara med i bilden. Och sista bilden blir en skymning på skymningsbild på huset. Nu ska jag skicka på tryck.